delar ut ett gult kort för den där tacklingen som Mangala. Satt in, men det var efter straffsituationen. Se här, Obertan. En gång till. Svårt att se. Bara en tår på bollen. Ja, det är Obertan som är först på bollen. Och ni ser Alan Pardew. Ja, det är oerhört viktigt.